Och sen ska jag då bädda min säng. Typ sådär. Oj, det är helt ojämnt. Så. Sen tar jag bort de här största kuddarna. Där sängen någonstans. Liksom typ sådär. Sen har jag liksom min hänggunga full med bäddningsgrejer och sånt. Så det är bara att börja. Tar man först över kastet. Så gör man så här. Ja, jag tror att de flesta vet hur man sätter på ett överkast. Det är liksom inte så klurigt. Man ser så. Så. Och så. Ja, nu var det lite konstigt. Det ska jag klippa på. Det duger. Så tar man de stora kuddarna igen. Lägger dem här. Längst in mot väggen. Båda två. De är väldigt stora och tjocka så. Liksom, visa till dem. Typ sådär. Sen så tar jag bara en prydnadskudde. Lägger på så. Sen tar jag en till prydnadskudde. Så är typ en korv. Sen så tar jag en liten filt typ. Det var det. Ja, den är en fin liten filt. Och så lägger jag den här nere. I sängkanten så. Det är lite fint så. Och sen så tar jag bara lite gosedjur. Och lägger här. Det var fel. Så ska jag sätta i.